4 över krön. Krön till höger 2 minus smalt. Vänster 4 plus 60 över krön. Vänster 5 ner över lyft. 50. Höger 5 60 till kort höger 2. Upp. Till vänster 4 40 och höger 2 smalt. Upp 60. Höger 4 nyper 2. Över krön halvlång 80. Höger 5, alltså 80 här. Höger 5 över lyft. 50. Krön. 30. Höger 4 i vänster 2 plus 80. Litet krön. Höger 4 60. Vänster 3. Nyper. Krön ner 30 till höger 2. Till vänster 6 över krön. Ner höger 4. Omgående vänster 3 och brant ner. Vänster 6, höger 4. Omgående vänster. Vänster 3 brant ner och smal till vänster 2 minus över krön. Brant ner 40. Höger 3 brant ner 80 till vänster 1. 60. Vänster 4 över krön 80. Vänster 3. Ja. Är det vänster 3? Ja. Vänster 4 till höger 4 genom bom till H0 höger i vägskäl. Ner och vänster 5 40 till tvär H0 vänster i vägskäl. Till höger 5 100. Litet krön 100. Vänster 4 plus till krön 250. Och vänster 1 i vägskäl. Upp och öppnar. Du ser att han har varningsspring. Ja. 40 till öppen höger 1 över krön 120. Höger 6 över krön 60. Krön i höger 5 80. Ja. Vänster 6 i krön 50 och höger 2 över krön 50. Det är inga. Ja. Höger 4 plus smalt upp vänster 5 upp 100. Krön omgående höger 2 öppnar och nyper över krön och smalt 50. Höger 3 över sprätt förbi vägskäl. Kings 80. Höger 3 i krön i vänster 2 halvlång. Till höger 4 över krön. Nyper minus över lyft ner och omgående vänster 3. Höger 4 ner över krön. Till vänster 3 höger 6. Vänster 4 ner till kort höger 2. Och 60. Höger 2 sten inne. Vänster 4 över krön 50 och höger 4 150. Vänster 5 40. Höger 5 120. Tvär H0 vänster i vägskäl 80. Bra Magnus. Vänster 6 över krön 120. Höger 5 över krön 50. Vänster 4 smalt upp 60. Höger 5 över krön 180. Litet krön i höger 4 150. Litet krön. Höger 5 minus 50. Vänster 5 minus 150. Vänster 5 100. Höger 5 nyper 3 minus och ner över krön. Smalt. Här, den här nyper 3. Till vänster 4 plus 150. Vänster 4 60. Höger 4 plus. Höger krön 100.
Höger 4 plus över krön 60. Vänster 5 över krön 60. Höger 6 över krön 100. Vänster 4 40. Till höger 5 som öppnar och nyper. 80. Vänster 3 över lyft. Smal 30 till höger 2. Sten ytter 80. Vänster 4 lång. Smalt 100. Höger 3 upp till höger 5 över krön som nyper 2. Minus 80. Krön i vänster 3 som nyper 2. Är du med? Ja. 50. Höger 4. Den är nyper 2. Här och sen. Höger 4 halvlång 60. Vänster 4. Nyper krön 80. Sen kommer det vänster 2 ner omgående tvärhåll och höger i vägskäl 60. Höger 5 100. Vänster 4 över krön 50 till höger 2 plus. Över krön 50 alltså till höger 2 plus 60. Vänster 5 minus över krön till vänster 5 minus till höger 5 över krön 80. Vänster 5 nyper 4 över krön 200. Höger 4 över lyft halvlång 120. Kom igen 80. Höger 4 minus till krön 100. Krön vid hus 30 till vänster 2. Där är det 30 till vänster 2. 80. Krön och höger 3 till krön 50. Vänster 5 300. Vänster 4 450. Vänster där borta. Vänster 6 450 igen. Och vänster 3 plus 100. Alltså där borta. Vänster 3 plus här 100. Bara stå på. Kom igen. Höger 6 över krön 150. Krön 150. Höger 4 i krön 120. Höger 5 minus över Kings 350. Vänster 4 plus 100. Höger 4 över krön 40 till vänster 4 plus 50. Höger 4 minus över krön 30 till vänster 2 plus. Vänster 5 över krön 60 till vänster 2. I vägskäl. Öppna och det blir en etta. Öppen etta. 50. Höger 5 över krön 120. Vänster 6 över krön 200.
3 över krön. 80. Vänster 6 över krön, 120. Höger 4, lång upp. Över krön till krön. Oj, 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 oj. Jävlar. 80. Ja. Vänster 6. Vänster 6 då. Höger 4. Jag tror inte mer Herman. Vänster 6 då eller? Hoppas jag. Nej. Vänster 4, höger 4 då. Höger 4 plus. Halvlång nyper något upp till litet krön 40. Är det den? Ja. Ja. Vänster sen. Nej, då stämmer det inte. Vänster 4 upp till lång. Förbi hus. Är jag snart här. Är det rakt istället? Ja, det var rakt 300 här. Ja, det är då. Till krön. Vänster 4. Nej. Nej, det är Du tar höger 4. Nej. till vänster 4. Och så är det 3 Vänster 2 eller? Ja. 150. Långt krön ner 250.